Så där. Sen ska jag lösa en rotekvation. rotequationer, här kan det dyka upp falska rötter. Falska rötter. Så jag måste verifiera mina lösningar för att se att det verkligen stämmer. Så jag har då roten av 5 minus x plus 3 plus 3 än lika med x. Sådär. Och Det jag får göra först då det är att subtrahera 3 på båda sidor. Så får jag 5 minus x där och här får jag x minus 3. Och Sen får jag kvadrera båda sidor. Så får jag 5 minus x där är lika med parentesen x minus 3 i kvadrat. Utveckla parentesen här x kvadrat minus 6x plus 9. Sedan så adderar jag x på båda sidor så får jag att 5 är lika med x i kvadrat minus 5 stycken x plus 9 och sen subtraherar jag 5 på båda sidor. Sådär. Och så löser vi pq-formen så får vi att x är lika med halva den med ombuttecken så blir det alltså 5 halva där plus minus sen är det 5 halva i kvadrat minus 4 och det är ju 16 fjärdedelar så där så jag får då 5 halva plus minus 5 i kvadrat är 25. 2 i kvadrat är 4. Minus 16 fjärdedelar. Det här blir då 9 fjärdedelar. Och så får vi att x är lika med 5 halva plus minus roten ur 9 som är 3. Roten ur 4 som är 2. Så då får vi två stycken alternativ då. 5 halva minus 3 halva. Det blir då 2 halva lika med 1. Och den andra lösningen blir då 5 halva plus 3 halva lika med 8 halva lika med 4. Sådär. Sen måste vi göra kontroll på det här då. Då kan vi börja med x1 är lika med 1 och se då vad som händer med vänster ledet. Då får du alltså roten ur 5 minus 1 plus 3. Det där blir 4. Roten ur 4 är 2. 2 plus 3 är lika med 5. Höger är lika med 1. Så vänsterledet är skilt från högerledet. Det här är en falsk rot Då, då kör vi sen kontroll av den andra lösningen. Då får jag vänsterledet, roten ur och så har jag 5 minus 4 plus 3. 5 minus 4 är 1, roten ur 1 är 1 så det blir 1 plus 3 lika med 4. Högerledet är då eh, x som är 4. Så här har jag att vänsterledet är lika med högerledet. Så det här är ok. Så jag har en lösning till den här ekvationen. Svar. x är lika med 4 är en lösning till min rot. här då. Eller x lika med 4 är en lösning till rotekvationen.